Det är hållbarheten som är utmaningen. Investeringar i sig utvärderar man ju väldigt noga och det går att mäta väldigt exakt och det finns massor med mått på det. Men hur utvärderar man hållbarheten i hållbara investeringar? Det här fokuset på mätning riskerar ju också att man kanske gör aktiviteter som låter sig mätas helst, att de blir prioriterade. Fast det kanske inte är alla gånger de viktigaste. Man kanske rapporterar om hur många bolagsdialoger man har haft istället för vad har de här dialogerna lett till. Ibland är effekter lite svårfångade och man får liksom tro att de finns. Eller man kanske ser en samhällsförändring som man kan tänka vi har varit en del av det här. Och här tror jag att en väldigt viktig del är att just kontextualisera, titta på kanske utvecklingen över tid, men också kan man hitta benchmark gentemot andra sektorer. Vad är bra? Så ett exempel är om man investerar i ett sjukhus så kan man ju mäta antalet patienttillfällen, antalet läkare. Men det har ju också en mycket större kontextuell effekt om du skulle göra det på landsbygden i ett utvecklingsland än om du gör det i en större stad. Men det svåra med de här helt nya produkterna att man måste titta på en hel livs, så att säga, cykel. Alla utsläpp, alla positiva och negativa effekter. Men den andra stora biten är ju det att det finns inte standarder. Det finns många till exempel ramverk som håller på att utvecklas just nu, till exempel den globala ISSB-ramverket. Och det här ser jag nog som en väldigt viktig sak för framtiden för att kunna verkligen ta med hållbarhet i ekonomiska beslut så måste vi ha det i bokslutet, i slutet av bokslutet, inte bara som några fina bilder i början. En viktig anledning är förstås att man ska kunna utvärdera med det man gör. Konstatera att vi hade ett mål, uppnår vi det. Ett annat är ju att omvärlden ska kunna förstå vad man gör. Det kan ju vara så att man gör någonting som man själv uppfattar är väldigt tydligt, men för att omvärlden ska kunna ta del av det så måste det kommuniceras på något sätt. Och då blir det utvärdering och rapportering av det. Det handlar ju om våran strategiska avsikt, det handlar om att vi vill mäta, men resultatet det åstadkoms ju faktiskt i våra portföljbolag. Så en väldigt viktig del av det vi gör det är att se till att utrusta dem med att de har kompetens och förutsättningar att faktiskt förstå hur kan de bidra till den här effekten och hur kan de också hantera de risker som de ser på vägen.